börja med att fylla maskinen med vatten. På vänster sida av maskinen kan ni kontrollera vattennivån. För att slå på maskinen, håll in startknappen. För att montera rondellhållaren, gå upp med maskinen på hållaren, lägg den i centrum och gasa. För att slå av rondellhållaren, böj maskinen uppåt, gasa och släpp gasen. Innan körning, justera in önskad vattenmängd, 1, 2 eller 3. Vi kan börja på 1. Maskinen startar automatiskt i ekoläge. För att höja effektiviteten på sugmotorn och även ljudvolymen, tryck silent eller max. Maskinen går även att köra med dubbelskurningsläge och då kan man stänga av sugmotorn på on-off ner till vänster. Fäll ner sugskrapan genom att trycka fotpedalen neråt åt höger och fäll upp. Börja med att tömma smutsvattentanken. Ta först av locket. Ta loss grovfilterkorg och flottörhus. Lyft sedan av smutsvattentanken. Skruva av korken och töm tanken. Spola sedan ur och töm igen. Spola ur sugslangen efter varje användning. På GXL, töm genom avtappningsslangen på vänster sida. För att montera av sugrampen, ha sugrampen nerfälld, vik ut till höger och skruva loss muttrarna. Dra sedan skrapan rakt ut. Spola ren och montera tillbaka. Avsluta med att sätta maskinen på laddning. Laddaren blinkar rött och lyser sedan med fast rött sken vid laddning. Den lyser grön när den är helt färdig.